So, how many quarrymen? Oh, my God. Han har fått långt hår också nu. Ja. Jag heter till. Ja, där ja. Oj då, nu är det ganska rejält. Nej, nu blev det för mycket. Oj, det är det för mycket nu. Filmat. Har du filmat det? Hela vägen, jag håller på fortfarande. Är du mätt nu? Är du mätt i magen? Är magen full? Jag vill inte ha någon mer, nej. Ja, vad säger du? Är det kamera? Ja. Var är Ivan någonstans? Var är Ivan? Va? Var är Ivan? Är han här?